På sina sociala medier och bloggen delar Sanna gärna med sig av vad som händer i och kring familjelivet. Men nyligen öppnade TV-profilen upp om någonting tråkigt. På sin Instagram berättar Sanna hur lillesonen Fox fick åka akut till tandläkare. En tand ställde till med problem och till slut fanns det ingen annan utväg än att få en akuttid på Karolinska. Men som tur var gick allting bra, tack vare personalen på plats. Magicman fick akuttid hos tandis och en tand lagad. Ingen big deal för oss som aldrig upplevt tandläkarskräck. Men för den som gråter bara av tanken på den läskiga stolen, värmer januarisolens strålar än mer, skriver Sanna på sin Instagram. Hon fortsätter inlägget med att hylla hjältarna på mottagningen. Tack Karolinska institutets barn- och ungdomstandvård för ert fantastiska bemötande, den varma, kärleksfulla miljön och tack för höga skatter i vårt något sånär jämlika land ändå, skriver hon. I kommentarsfältet är det många som skickar värmande ord till den lille pojken som trots sin skräck klarade av tandläkarbesöket. Men lilla hjärtat, skriver en person. Ja, stort tack till skatten samt fin vård för alla, skriver en annan. Thank you.